Välkommen till en helt ny video här på kanalen. Och idag ska jag göra jätteroliga saker. Jag ska åka in till stan med Thea. Vi ska åka in till Mos. Så vi får skjuts in dit, sen så åker vi hem kommunalt. Så det blir bra. Så vi ska shoppa lite. Sen kanske äta lite. Och sådana grejer. Så ni får jättegärna hänga med på den här vloggen. Hänga. Så där då ska jag gå. Jag ska visa min klass till vad jag har på mig. Bara för att skärp. Byxor, Nike-skor, bomberjacka och så har jag någon tröja. Fick ni se min outfit? Så nu kommer de snart, ska vi åka in till Mos och sen så ska vi vara där och shoppa. Jag måste shoppa kläder, okay, plånbok har jag med mig, SC-kort har jag med mig, kamera har jag med mig, mobil har jag med mig. Ja, men jag verkar ha med mig allt, så ni får hänga med på den här vloggen. Eller, fan, det har jag redan... Åh, gud, inte svara. Det har jag redan sagt. Men häng med till Mos. Hej då, Morris! Hej då! Nu kommer de, tror jag. Ja, nu kommer de. Nej, det var pappa. Det var pappa som kom. Då går jag ut då. Jag filmar för här. Ja. På Drottninggatan. Men gud, vad är det här? Vad är det här som körde in? Gud, stackars man. Nej, alltså de får... här. Vill du ha här, kolla här då. Håll... Det ser för jävligt. Men håll den bara i den. Den är för, eller är för tråkig, det är det. Nej. Den är fin. Nej då, skynda! Tia! Fuck. Fuck. Är det den här? Står folk? Ja, det står folk här. Nej, den har kommit över i hand. Solna centrum. Next. Next, vet du det? Nu kommer den. Station, next. Vi har en, fy fan vad bra vi är. Dani. Gud, jävla gamm. Men då kommer vi tofflade, alltså. Fan vad lökigt det är, alltså. Skit varmt. Nu kommer jag somna, alltså. Mm.
Ooh, boo, boo. Va? Fast man kan... Vadå? Jag tar bort oss. Hallå? Så Peter på din matchen. Ja, men jag... Stavi är pundare. Jag skojar! Kolla här, vänta. Jag ska bara kolla om det här ser snyggt ut, va? Bra vinkel. Så, ni har inte vloggat så jättemycket nu. Va? Stopp. Nej, skojar. Vadå? Kan inte du lägga den här så jag åker ner? Nej! Är du dum eller? Är du dum eller? Okej, vi har varit på stadshuset och sen så, åh jävlar. Och så har vi varit, vart har vi med varit? Gallerian. Och så har de shoppat lite till i Janni. Alltså det är något Janni betyder. Skriv i kommentarerna vad Janni betyder. Kolla, du kan inte ens uttala det. Janni. Säg inte vad det betyder till honom. För han kommer bara gå runt och säga, alla mina ord jag tar. Jag skojar inte, jag var ändå uttryck och ord. Hola baby. Så lägg av. Jag tycker sånt här, oj jävlar vad bra. Vi är väl i Solna? Vänta, är vi inte i Solna? Jo, Solna centrum. Vi ska inte Solna centrum. Vart är Friends Arena då? Sundbyberg C. Arenastaden, Malmö. Där, Arenastaden. Kolla, vem har bäst lokalsinne? Det är jag. Jag. Jävla Janni. Det är Janni, det är jag. Jag har helt enkelt. Och nu ska vi till Mos för att vi ska shoppa lite. Hon ska äta på Max igen som är innan. Du kallas vi fat women. Women? Inte women! Women. Åh, oh, kolla vad fint han ja. Alltså det är väldigt cozy. Flawless. Flawless. Janni! Vad är topp? Tofflar, det kommer på topp. Fan vad kallt det är. Men gud vad, alltså, vi är ju någonstans mitt ute ingenstans. Och jävla vad det blåser. Ekenbergsgården. Ja, vi ska försöka ta och lokalisera oss till Friends Arena. Va? Alltså till Mos. Ja men det ligger ju bredvid. Ja, ska vi bosätta oss här eller? Jävla vad. You're leaking like a... Leaking kom fan jag på. Du kom på puking. Ja, men du tar alla mina ord. Det är det som de har sett, alltså bara leaking. Janni. Men nu ska vi i alla fall till Mos. Fast det är så när vi måste ha från kartor. Vi tänkte inte på det i någon färdbeskrivning. Oh, ja. Påbörja rutt till Mallop, Skandinavia. Avbryste! Gatan och går svängligen. Jag tycker sådär jättekul. Kom igen nu, men ta på högt så vi kan höra. Okej, vänta. Oj. Okej. Oh, jävlar, vi ska dit, Javi. Jag sa ju att vi skulle dit. Aj, det ska bli för över. Aj, gud vad ont det där gjorde. Kör öst på Ryttargatan och på sväng vänster till Östervägen. Okej, tack så mycket. Du fortsätter. Ankomst 18:47. Ja, hur mycket klockan nu? Jag vet inte, men det här är bilfärg, så... Ja, okej! Okay. Okej, eftersom att vi är fast i Solna ska vi ta lite rolig bild framför den här lilla wallen. Det är så cringe! Det är så cringe! Nej, min dog. Min mobil dog. Kom in då. Vi kommer bara inte komma här. Jag har 15%! Har du laddat det? Ja! Fast i såna! Kom igen, vi måste skydda oss. Jag måste... Hallå, kan jag få låna laddaren bara så det kan starta? Jo! Där är Mos. Found it. Jag ska dit. Hej.
vet du. Det var någon som ville, det var någon som tog kort på mig. Don't smygfota. Följ dem efter. Ja. Nej. Jo. Följ dem efter. Åh oh, nej. Var ska vi? Vi kan gå. Update, vi missade nyss tvärbanan. Tia sprang inte. Håll käften! Jag sa att vi skulle gå. Nej, gå. Nej, jag sa ingenting. Jag bara satt kvar. Nej, jag bara skulle gå. Du bara, nej men vänta lite. Jag ska fixa mig snabbt. Ja, jag kan ibland fixa mig. Sen kunde du faktiskt ha sprungit. Jag sprang ju fan också. Så käften. Ja, jag sprang ju mer. Nej, för jag sprang ju. Jo, så gick du och pratade i telefon. Jag pratade inte någon gång. Du sa att du pratade i telefon. Jag har inte pratat. Kolla mitt senaste samtal. Du pratar i telefon med någon där borta. Kolla då. Mitt senaste samtal, det var 43. 43, ja. Då gick vi. Ja. Ja. Så här, nu tänkte jag faktiskt gå och lägga mig. Jag har duschat. Jag gjorde lite för länge sedan, så satt jag och kom mig och kollade på Skam. Hoppas att ni gillar den här vloggen, så hörs vi imorgon igen. Samma tid, samma plats.